Välkomna till mig och min kanal. Vad fan var det här? What the fuck? Idag ska jag färga mitt hår blått. Ja, ni hörde rätt. Här har vi två paket med färg från L'Oréal Paris. Och idag sker det. Jag har haft lila hår en gång. Det här är galnast jag har gjort, kan jag meddela. Gör det, för att alltså, det är Ida Karlsson sa att det stämmer verkligen. Att fyrkant, nej, samhället är så fucking fyrkantigt. Alla ser likadana ut, typ, förutom Amanda. Men då var det ni som fick rösta mellan lila och blått. Men nu kände jag, nu är det fan dags för blått. Jag vet inte hur det här kommer bli eller någonting, men jag köpte två paket, för förra gången hade jag ett, det blev lite för lite. Så två borde bli perfekt, och jag har min hjälparinna, och det är Hanna, och klockan är 16.00, om 8 minuter kommer hennes tåg, så då ska jag vara där och hämta henne. Så här ser det ut att det ska bli enligt dem, och mitt hår är väl den ljusaste tror jag. Eller inte här uppe, men här nere eller vad man säger. Jag är faktiskt skittaggad, jag har velat göra det här skitlänge. Och jag vill bara ha det här på film liksom, för att jag älskar att färga mitt hår och det är kul, våga sticka ut. Men det här är min outfit. Det är en tröja ifrån något märke från Frankrike, ACDC. Och en ring från Primark som jag har förlovat mig med Hanna. Vi förlovade oss igår. Ja, jag vet att ni är töntiga, vad? Sen har jag ett par Levi's jeans ifrån second hand. Och ett skärp ifrån ingen aning. Så, nu rullar vi. Här har jag hämtat min frisör. Hur känns det? Jag är jättenervös. Det är ju mitt fel om det blir fult. Nej. Ja, och här är förlovningsringen då. Har du på den? Fan, tänkte jag. Nej, det är jättefint. Jag vet inte. Fast min är fulare, men wow. Wow. Jag kan inte på mig. Jag har färgat dem svar. Alltså, det här kommer gå åt helvete. Vi gör det. Var ett hög. Men det här är ombre. Oh, what the fuck. Ska vi inte göra ombre? Men jag har ångest. Hej då Blondin Bella, vi ses den 16 augusti igen. Men ska jag sitta så här långt ner eller? Hej. Jag tror att man gör så här. Att man delar upp det så, tror jag. Så börjar man och sen tar man det här. Att vara så hög så chansar vi nu. Vi har liksom inga garantier. Jag har aldrig gjort det. Vänta, jag måste inte ens dra. Oj. Nej, men Bella, tänka på det. För jag blev annorlunda. Jag har typ hjärtklappning. Jag kanske är slutet på vår vänskap. Alltså, tänk om det filas. Vad fan, är det ju lila? Nej, det blir blått när jag kommer i ljus hår, tror jag. Nej, men det var fan, Bella. Vänta, kör du nu? Ja, men det är ju typ lila. Mitt hår ser typ lila ut nu. Oj, jävlar vad lila det ser ut. Mm. Hur känner du med din investering? Nej, vad heter det? Vad heter Insats. Det? Ja. Jag är fan nervös. Jag blir fläckig. Bella är nervös för att det ska bli ful. Ja, fan, jag är faktiskt inte fläckig. Ja, jag vill inte gå runt och vara ful liksom. Alltså, jag kommer skratta igen när jag blir ful. Jag kommer bara Melke. Hallå Melke, jag ska visa en sak. Nej. Man ska ha det i 15 till 20. Ja, och vi har haft det i typ 20, så vi ska vänta lite till. Men jag gjorde mina fransar idag, man får inte blöta dem. Så att jag får typ stå som ett mongo i duschen och bara... Okej, nu ska jag tvätta ut det här, det har gått typ en halvtimme ish. Så får vi se hur det blir. Det kommer bli jättebra. Tada! Här är resultatet då, men mitt hår är inte så här. Nej, det är fan blått. Ja, det är lila i kameran, jag fattar inte. Men ja, resultatet blev ju fan ganska bra ändå. Det blev ju jävligt färgstarkt i alla fall. Ja, färgen fastnade. Mm. Men jag tyckte du gjorde ett bra jobb i alla fall. Kolla, det blev coolt. Här blev det mörkt. Ja, det är lite så här. Det syns inte i kameran. Olika. Nej, jag fattar inte. Men det var den här videon i alla fall. När ni fick följa med när jag färgade mitt hår blått. Kanske rosa nästa gång då. Har jag träffat det? Nej. Lila och blått är allt. Rosa. Rosa! Vad ska jag ha? Tryck på tummen upp om ni gillar videon. Så ses vi. Bye bye.